Jo, upp för oss. Mot Stortorget. Man kan håna där kanske. En vanlig filminspelning. Får vi se vilken kvalitet det blir. Och här får man ju inte cykla. Det är någon som springer. Kanske en joggare. Ser du här blir? Blir. Så ja. Stopp. Vad är nu? Nummer för det?